Ja, som ni ser så är det Filip som har fått tag i hand om denna gren. Känns det ganska skönt ändå, Stefan? Jag har inte slagit Fredrik på hela programmet här, så att det är klart att det känns bra för mig att ta Filip. Lite en drömlottning. Ja. Vi får se hur det går. Filip, du känner dig redo? Jag känner mig redo. Bra, vi drar igång motorerna och du väntar på min signal. Ja. Det är alltså fyra varv. Bästa varvtid. Men kör jag ett varv, hoppas jag. Du kör ett nu. Jajamän. Ja. Klara, färdiga, kör! Det gäller att ligga på från början för Filip. Det här är ute på långa rakan. Här kan man pressa go-karten upp i 75 km i timmen. Och sen går man in i det här väldigt komplicerade nätet av kurvor. Och här måste man luta sig utåt. För att inte få stoppsladd så får man inte heller bromsa för tajt och för snävt. Här ligger han på hyggligt, men ändå kan han ge mer gas. Och här måste han burka utåt då för att få en perfekt rund och väl avvägd väg ut ur kurvriket. Och så kommer han så småningom ut då igen, ut mot rakan som leder mot mållinjen. Filip svänger in mot målrakan och då kan han bara trycka på för att få en tid på 55.09. Och det är en tid som ligger helt i nivå med testföraren. 55.09, en tid som Stefan Holm ska straffa. En högmotiverad och fokuserad Filip är det som går ut ganska lugnt här inför publiken som kunde få se istället en vild satsning in mot kurvorna. Här var han väldigt bra. Han fick aldrig något stopp som ledde till att han kunde nästan så att säga få maximal hastighet när han kom ut på den här rakan som leder in mot själva upploppet. Och en tid som slutar på 55.09. Filip, 55.09. Hur känns det? Känns det som en bra tid? Nej, omöjligt för mig att bedöma. Men jag var ju på den där lilla suggan där, chikanen. Ja. 55.09 i alla fall tiden. Stefan, redo? Yes. Bra, vi drar igång motorerna. Klara. Färdiga. Kör! Hastigheten var Filip hade, som ut och på den första rakan. Bromsa mjuk men bestämt in mot kurvorna genom chikanen. Lutar sig perfekt utåt. Kastar sig runt i första kurvan. Tappar lite fart. Hittar en bättre åkriktning, bättre linje. Genom det andra kurvpartiet touchar ändå däcken. Tappar lite hastighet och då måste han öka när han kommer ut på raksträckan. Här måste han ösa Stefan Holm. Han måste trycka in och fruktansvärt om man ska straffa 55.09. Han har möjligheten, han går in mot målet på upploppsrakan. Tiden stannar på 54.97. Han får alltså en bättre utgångshastighet än vad Filip hade in när han spränger startlinjen. Och den hastigheten har han med sig ut på den första raksträckan. Touchar inte i chikanen som Filip var på lite grann. Men däremot så hade han några träffar mot däcken. Men högg en sista linje som var mycket bättre än den första genom kurvorna och fick därigenom också en bättre hastighet ut i den sista raksträckan, vilket var helt avgörande när han då var efter i tid, men han lyckades pressa sig före med bara hundradelar i mål. Ja, med 12 hundradelars marginal så slog Stefan din tid. Det betyder att Stefan kommer att köra nästa varv också. Hittills är det den varvtiden som gäller. Sen får du chanser efter Stefan förstås. Stefan? Yes. Redo för ett varv till? Ja. Klara? Färdiga? Kör! Vi ser om Stefan Holm kan få samma hastighet i starten. Det var helt avgörande i första heatet. Här blåser han på ännu hårdare. Chikanen är ut då i kurvan. Första kurvan när han hade lite problem i första heatet. Inte alls några problem den här gången. Och
Här får han däremot problem och svänger och får nästan en stoppsladd. Och tappar massor av hastighet och så får han liksom börja om för att hitta rätt linje genom kurvorna. Här var han väldigt stark i första heatet. Det är han också nu. Han har en bättre hastighet här precis som i första heatet. Bättre avslutning genom kurvorna. Genom den lilla trassliga sista chikanen och så ut och tryck i. Här var han stark förra gången i första heatet. Kommer med hastighet in på upploppsrakan. Kan han pressa sig förbi? Han gör det! 52,71. Han spetsar till sin tid ytterligare. Han ökade hastigheten i starten och kom med ännu bättre fart in i kurvorna. Det skulle komma att bli nästan för snabb hastighet. Han kommer in här och får lite av en stoppsladd i kurvorna när han touchar i däcken. Men sen får han, precis som i första heatet, en bättre linje, bättre kurvtagning. Och den tar han med sig också ut, trots en liten stoppsladd, på den sista rakan. Och framför allt på upploppet, och han är hänsynslös när han pressar den här 200 kilos klumpen rakt i mål på en tid som var ännu bättre än i första heatet, och ytterligare press på Filip. Så det ligger det till, Stefan. Inte så risigt det där, va? Nej, det var extrande snabbt andra gången. Lite sladdar och smälla, men det får man ju ta. Det gick rätt fort, ja. Det är så bra att det gick fort. Det gick fortare än vad det gjorde för Filip. Filip, du måste kapa 2.30 på din tidigare varvtid. Du ska ner till Stefans tid. Är du redo? Jag är redo. Klara. Färdiga. Kör! Mycket snabbare. Han går hårdare ut i andra heatet jämfört med vad han gjorde i första heatet. Mer bestämd åkning. Här måste han bromsa mjukt men bestämt för att ta sig med bra hastighet in i första kurvan. Det gör han. Bra åkning av Filip så här långt. Här hade Stefan Holm en liten stoppsladd. Det har inte Filip. Han åker faktiskt helt felfritt. Kan han behålla den här linjen och få med sig den här farten in i den sista raksträckan, då har han en stor möjlighet att pressa sig förbi 52,71 som leder som ledartid hittills. Han måste åka fort, han måste öka, han måste komma in med hastighet i upploppsrakan. Det kommer att bli igen, men då får han stoppsladd och bromsar in i skyddsvallen och blir stående. Och den här segern går till Stefan Holm. Grensegern går till Stefan Holm. Stort grattis, den behövde du. Verkligen. Mycket starkt jobb, och det här kommer Filip i rasande fart, det är för sent. Rafflande är ju detta. Stefan, stort grattis till segern där. Filip, lite övermodig blev du i sista kurvan. Jag tror jag kände, inte var i sista kurvan. Jag kände, det var ju två stopp, va? Du hade ett par stopp där. Så att, men vad fan. Du gjorde ett försök, det räckte inte.